Hej och välkommen till Gastronomiska samtal och Smaka på Stockholm. Nu är jag väldigt nyfiken på Ingmar Olsson, grisproducent, ordförande för Sveriges grisföretagare. Ja. Och du är här, vi har pratat proteinskifte och köttätande för framtiden. Mm. Ja, ja, hur ser du på den frågan? Ska vi äta omåttliga mängder nu då, så att du har många grisproducenter? Ja, lite grann som jag tycker jag sa där inne också, att jag ser att vi har en sån pass bra kretslopp i den svenska grisproduktionen. Vi har alltså en väldigt bra foderstatus för våra grisar. Vi använder mycket biprodukter från livsmedelsindustrin, vilket gör att vi har en klimatsmart gris den vi producerar i Sverige. Vi ligger idag, kan man säga, en vanlig konventionell gris ligger neråt 4 kilo kolekvivalenter, vilket kan jämföras kanske grönsakerna som ligger på 1,5-2. Lite beroende på vad det är för några grönsaker. Och när vi har vår produktion som vi har idag i Sverige med mycket biprodukter från livsmedelsindustrin, så kommer vi ännu lägre ner och är ner i nästan 1,5-2 kilo idag. Och sen har vi, ska vi veta, också en av världens bästa djurskyddsregler i Sverige. Vi har mycket regler utöver grunddirektivet, vilket gör bland annat att vi inte kuperar våra grisar, svansarna. Svansarna är ju liksom ett kännetecken för grisen att den har det bra. En gris som blir stressad eller någonting, den biter på svansen. Och då förebygger man det med att kupera svansen i Europa, att den blir känsligare, att de drar undan svansen istället. Och vi klipper inga tänder eller? Tänder kan förklippas i nödfall, kan man säga idag, i en svensk produktion, om det behövs för att rädda suggan när de just under digivningen. Det kan vara aggressivt där ibland, men det är sällan. Vi klipper aldrig tänderna, ska jag säga, händer, utan det man gör då i så fall är att slipa själva tandspetsen. Är då Sveriges grisproducenter stolta över den svenska djurlagstiftningen? Vi känner oss faktiskt stolta över den svenska grisproduktionen idag. Mm. Och detta är en av grejerna. Och sen den andra grejen är faktiskt den låga antibiotikaförbrukningen vi har i landet. Mm. Vi bara kan jämföra att vi använder alltså om vi använder en del, så använder man 26 gånger mer när vi kommer ner i södra Europa. Och det är ju att vi har friska, sunda grisar från början och en produktion som bygger på att vi inte behöver antibiotika. Men då är det viktigt för dig och grisproducenter att vi skapar mervärden. Och har vi ju delvis gjort genom lagstiftning att vi har haft strikta djurskyddslagar. Ja, och jag kan väl säga att många av de här djurskyddslagarna har egentligen kommit från början. Tar vi som minskad antibiotika, det var en branschöverenskommelse vi gjorde redan 88. Och sen så har man liksom jobbat på den, och då byggde vi stallar redan då för att anpassa oss till omgångsuppfödning för att inte smitta ner djuren. Så att mycket av det här är där branschen har hela tiden gått före. Kuperingen är det också, eller? Det, vi har aldrig kuperat grisar i Sverige. Nej. Och det är ju det att vi använder ju rätt så mycket strömedel och huvudsak, kan man säga, halm i Sverige i våra boxar för att ge sysselsättning då. Har det blivit mer? Mer miljöfrågor för grisar? Man kan säga att tyvärr har det varit så att vi vet att den svenska grisproduktionen har backat trots allt från lite över 4,5 miljoner grisar ner till 2,6 som producerar idag. Det har ju varit negativt för oss, just det här med att kunna bygga nya system som är effektivare. Men de här sista 2-3 åren där vi känner att vi har konsumenten med oss, man är beredd att betala något mera för den svenska välfärden, för den svenska grisen, har gjort att det har blivit en inspiration om man börjar bygga nya stallar också. Och det ger oss en möjlighet att ytterligare gå lite längre och branschen går före. Där du förstärker mervärdena då? Som förstärker mervärden, ja. Så det går mer och mer mot mera löshållande system mot vad det var tidigare. Så där har konsumentens gensvar varit positivt då för grisens... Det är ju alltid så att vi måste ha en konsument i slutändan som köper våra produkter. Och då är det ju inte bara mervärden på grisen, utan vi ska också leverera ett kött som smakar gott på tallriken. Och det är där vi känner att vi har blivit duktigare och duktigare med åren att verkligen ta fram de här köttbitarna som är gott för konsumenten och man kan äta med gott samvete. Det har ju varit tufft i grisbranschen i många år. Ja. Känns det bättre nu då? Känns betydligt bättre nu. Och det som sker idag ute på gårdarna, det är det att vi är inne i väldigt mycket miljötänk. För det vet jag att det vill våra kunder ha. Och vi tittar mer och mer på att sänka våra elkostnader och därmed också förbrukningen. Man jobbar mycket idag med att komma bort fossila bränslen. Vi värmer upp våra stallar med flis. Vi använder halm både till grisen och den dåliga halmen, den eldar vi upp istället. Och hela det här tänket gör att jag ser att den svenska grisproduktionen ligger betydligt längre fram i branschen än vad lagstiftningen är idag också. Så vi kan komma rätt mycket längre också.
Men det här är inte det här ett, jag tänker på om man nu ska börja, för man pratar ju en del om att exportera svensk ris. Mm. Och då blir det här ju oerhört viktiga försäljningsargument. Är det inte så? Ja, det är ju liksom A och O. Vill man in på marknaden, vi ska veta att Sverige är väldigt liten när det gäller grisar. Mm. I Europa är 1,5% av grisarna är från Sverige inom EU. Och då måste vi ha en nisch och nischa in våra produkter. Vi kan aldrig sälja på volymer överhuvudtaget. Och det är ju inte det vi vill heller egentligen. För vi vet ju om att på det sättet vi producerar den svenska grisen, det kostar några kronor mera än det sättet vi producerar den i Europa. Och då måste vi få in den här nischen och sälja in nischprodukter. Så mervärden, att kommunicera och stärka mervärdena, det blir egentligen då viktigare om man ska ut på en världsmarknad? Helt klart, för den svenska grisen är det så. Ja, för det går inte att konkurrera med den mest brutalt producerade lågprisgrisen. Och så. Det kanske inte vi vill konkurrera med heller? Nej, jag kan nog säga att svenska grisproducenter skulle inte vilja producera en gris som man gör i södra Europa. Vi är inte där i tänket eller någonting, utan vi vill ha den här mera välmående grisen. Vi vill trivas, ha en bra arbetsmiljö och jobba i stallarna också. Det här hänger hand i hand hela tiden. Så att vi vill ha fram den här grisen som då är miljömässigt och klimatsmart och är god att äta. Det är den grisen vi vill sälja och producera. Hur ser du på framtiden då? Jag ser faktiskt positivt på det, för att vi går mot den här, dels vet vi att det är en globalisering i världen som gör att vi blir bättre levnadsstandard. Bättre levnadsstandard leder oftast till också att man äter lite mera kött. Men vi har också den här medvetenheten som kommer ut i världen om miljön. Och där vet vi att den svenska grisen står väldigt bra idag. Och det är ju inte bara grisen på gården heller, utan vi hela produktionskedjan är väldigt medveten om idag att man tar fram den här klimatsmarta grisen. För en insikt, eller man pratar om hela forskningen egentligen, den globala klimatforskningen pratar om att vi ska äta mindre kött, men bättre kött. Ja. Är det den svenska grisen där ett bättre kött? Ja, det vill jag säga. För vi ligger, i och med att vi ligger i framkant idag i produktionen. Vi har en frisk gris som växer en bland de bästa i världen. Och i och med att den växer bra så innebär det också att den äter ju mindre foder för att växa sina kilo. Och på det viset blir vi klimatsmarta. Och sen har också en bra smak för grisen är viktigt. Och det är ju med, lite grann med avel och kostningar idag. Och där ligger vi bra framme idag och har en gris som är bra. Och det är faktiskt så att när vi pratar smak idag på gris så är det lite så att konsumenten och kockarna är inte riktigt överens där. För att kocken vill ju ha lite fett på sin gris, medan konsumenten oftast tittar efter det här köttet som är väldigt magert. Och där tror jag vi har kanske en resa att göra att få konsumenten att ta vara på fettet som är på grisen. För det är otroligt gott och det är faktiskt ett av de fetter man kan äta kallt också. Det är inte så många köttfetter man kan göra det, men lika gott kallt med. Ja, det går väl till de bästa kockarna så är inte köttet, eller fettet problemet. Nej. Det är avsaknad av fett som är problemet. Det är avsaknad av fettet, ja. Och det är där vi har den här jätteskillnaden. Men ja, det är ju någonting vi måste mixa också. Dels mixa det, men sen tror jag lite grann att vi måste vara noga med att tala om konsumenten. Var sitter smaken på köttet? Tack för ett spännande samtal. Lycka till. Tackar.